Ja, god morgen og velkommen til første landskapingartisten i F-deltene og i kringvarpnen og i Hesson Nudja Kappingararnon. Og vi ligger fire her i Gøte, her Masteraliet Vikinger og Masteraliet fra Arne 4, B36, møtast. Hette dysteren og i Hesson første omferden som helt tydelig den ganske mest avhåverdig av papirnon. Og her reisen nok så fitt av folk som kommer, nå nærmere minutter at lyene og vantan til avøtlen. Og vi kunne bare beina ved en ganske nevne her som for at spiller vi fra början av, takker vi et heima lye. Vikinger mannes vi Hesson 11 fra början av, Elias Rasmussen stender i Malnon. Utelagare Johannes Jakobsen, Atle Gregersen, Froe Benjaminsen, Filip Georgievich, Sølve Vatnamar, Hans Paolo Samuelsen, Hans Jørgen Djuros, og Gerst Hansen, Gunnar Vatnamar og Adeshina Laval. Og så det på 36, Taurer Thomsen i Malnon, ute Andreas Eriksen, Ottmar Ferø, Eli Falkvart Nilsen, Patrik Johannesen, Rovaldur Jakobsen, Lukas Sislevic, Jester Boasson Dam, Filip Lund, Høgni Esterøy og Christian Restorff Morrison. Ja, Johannes Jakobsen, en nytt kappingar og her det sånn brøytingar reisende i mån til senast vi så Line spela, så fire kvart halvan år, knapt en halvan år så igjen, og her reisende spelare kommer og ankrer og farner, men vi tar seg framvis som vi gjør det i fjør, om 2 av Line som vi råkna vi eier for å kunne gjøre seg galt om det. Ja, helt avgjørst. Sånne flytningar her var så verre, og ankre leikar kanskje ikke tøtje til kappingar byrjan, noen, men framvis vil jeg si at det er 2 øyla gålig av papyren som vi får av etter nytt. Spenningen sjåvand i øylig. Vikinger vunnet sin første FM-heite, spillermåte som du nevner på 6, som var framan under mester 2 år det. Så at dette vel en styrkerøynd langt fra første omfør jeg for sånn hver felen annars det. Det som jeg har å si at det at det man har sett i venningartest nå, det at 800-tak så vill säga fel öle var 4 kroppsliga. Öle var 4. Manglar ganska lite synder i själva sammanspel någon och att det ska man som säga få det flota ordentligt, men hese dessen där det väl 2 li som ganska eisen synder imisk. Det ena ganska mera som utgångsstöj very gent Vikinger och så uppa på kontra och hyttlige och då så det eisen grejen tendens i 4 på 60 och i nast jag hade det var i 25 av distan där spel i fjör på 60-talet som har bollen mest, alltså det är mer så possession ja. Inte tror det här var hin läggan resten vi har kunnat i omställning och kontroll och vad det måste vara. Så det är resten 2 ska man säga spelstilar som mötas det och det är inte minne avvärst. Og på 36 tar her var en nødjan vennjara og Jakob Borg som vi kjenner som spelare, men etter første ferie han av alvara skal røyna seg, og det største alit som han er vurst, utan størvis vennjara røynter, så teker han vi nu som høvesvennjare til 36. Ja, men också det ska ju börja så han börjar kan man säga från toppen där va så kan han arbeta ner det. Nej, men det är väl eisen till att fälla i hela störst allt av person och Jakob Borg tror att han är ju väldigt här fyra mesta han är också så springer himlarna vägarna vi har regi men jag har ju ett intryck av att Jakob har ju sett i Arn har haft öden jag skulle ha sagt att vi vill ju inte lika och kanske korvänner vi ansätter och nu får han så mövlagan och han tycker av i försyfte och självfälligt röntnar mangla men han häver så några enlikar vi är ganska öliga engagerade och sånt tänker jag tog vännergärning ju till ska man säga att det är långlai man ganska känner sig rymliga trickant och det är så öliga aspekter och så Jakob är det att han är ju likare alla tojna och det är en helt annan hatt du först under du blir vänner ja och jag har alltid gått attention och hela må man nog lära stilla sig in lite synd där man är vänner till att ta kommer ofta i öliga nekvar ska man säga avbjörngar från det jag och till Lucas som kappingen är Leo så att han man lär sig att tunkna mitt i munnen någon kanske immun till när du spelar tar han röda shot där det ofta ja så det är rätt en pröv som han ska elaborera sätter på.
Ja, och spelaren är kommer av Vattlen, Witchinker och i sån vanlig ljusa blå eller ljusa grön eller vad vi kallar det här, bonen som Felixlie här ur Öster kommun blivit känt för att spela i. Gamla fällen var ju GOI och LUF som nu är alltså Witchinker och nu är färjamaster efter att ha varit stäbbavinnare i flera år. Och här är en spelare som från Benjaminsen kommer att träat som en neck var det spalt i havn första några år i 36 vänner och i flera år och i HPM och han är kommit väl upp i åren men han är framvis så mycket burker att till bo efter honom och nu är han nästan flotter ur huvudstaden in i Österrödna och tog ju ganska högligare John nästan spelar här och han är vi och i det och alltså Witchinger Mel Alton är chans. Nej, inte chans. Och happy för Tyra Gese är som man säger förbildskiven. Alltså för Mel Alton men alltså allt är att gå nog så är det bara så. Och vi söker frågor för mig värna samma vi alla där och det är väl grund att Soren som har hjälpt med när i fjör men kom in och var god spelare i sätta parta kappen i fjör. Hur matchar ju jag bara se det gott några bunchen om det men jag tycker like Luton så fråga var rocknar att vara centrala Mivart men nu är han så i Mivard. Ja, och så är distren alltså börjar och Legend när spelar här i Göte är det gå alltid efter omstånden. Här är det inte kallt och det är lyder låt men det för nävarna där var spel någon och vi det så tulja Arnon är det första omfär och som är ju kommer än men en så men jag tror så någon få en Legend att börja det här kappingar och vi 6 du spelar här att i västra ändan under förra halvlek och i sån någon kvitt bo någon och jag ser den kan säga till uppställningarna som är värst att gå efter vi har en nutcha man job 6 till Christian Modus till Thomas spelar han så läs som vi playa så kan spela och ja, alltså jag såg John, vi börjar främst från job 6 så Patrick Hansen nutcha med var Argent 4 och Ronaldo att förra. Ja, och han tycker inte väl under vändningarlistan skorar fler mål. Alltså han är främst där och så är akkurat som trutje man så lyckas som 8-4, 8 slag Christian Morrison som vi Eisen känner för hopp jag har han spelat i Öland Neck högra kant och täckte Öland in i banan. Och så är Lund danskar så värre för Eisen han är lyckas med hinna och 8-4 Patrick lyckas så Sislevic ja. Och att han försöker att det här som nummer 6 Eli och 8:an är väl Roald Jakobsen och värjan är Hökni Eströj, Andreas och Ottmar och Jester är så ute i vänstra backe. är kanske inte hans akkurat favoritposition, men i löten häva där väl troplagar vissa backe. Alex Melmgård så var en öjlig fanker där han och NFK, han har skattat till sista 2 åren jauna, så han är inte ordentligt här. Men Jester Lois så tar uppgåvan i löten. Ja, så det var inte kan som färra och Olof Hannes Jakobsen sänder bollen fram till Hans Paula Samuelsen som är vänstra backe, vänstra vänche och här är så Varian 26-34. Och så är det Laval och så en skottrund men väl vi så ju nu. Och Laval är resten ett nytt spännande namn här i Washington. Ja, och Toro man vi fick inte han. Ja, Laval är här och självande är Andreas Lavalsen han är bort det första Disney Cup i Snöskia så för finns Laval in i stadion. En annan slags typ av likare Tamin which is so craft Mitchell men är rymliga shooter det var Andreas Joisne leran så att här har där en av det samma och det som Laval kanske häver i till firmons emot till Antislav det han är tekniskt eller vad fyra här hin är fysiskt öjla väl fyra ja och så och vinner öjla och vi såg det som sätta pasta kapten i fjör att han var en stor pastor av att Jack Lenton så Virgin ja bara vi har så rastiskt så att det tvär imska typer så är det här annars. Men det som överraskar mig nu kanske inte spela något det är att the Witchka likern har inte lyckats som träckt sig åter av ödlen och boje och så sätta stäv i kontra men det har varit rymliga ska man säga alla uppsinnar och liv flott rymna längt fram av ödlen lägga trusta på 6 och röna att förstöra time och terra uppspel. Eli Falkvard Nilsen har bollen mitt av ödlen och så är det Ottmar Ferrön och åter till Tor Thomsen. Han är
finns jag vite att jag hade det var gick det akvar som var färja spörcha vi öron foden någon men till Sverige så än att han blir bättre är bättre att spela framvis och homestige. Här har vi Gerst Hansen i Beströmen. Och för Ottmar Ferren han checkvaxne och i myvärden det 36 stenter och i myvärden ser man vi Andreas Eriksen och ja, Jonas Varsson kan under händerna kan ära stanna till ju atletisner som nog börjar nu klockan 3. Ja, alltså Gondadal är långt kom mål här har belagt 8 emot mot Väst. Ja, det är nog så tulljant och här är bara farner när 5 minuter. Och här är så inte mål kom igen och just den här startist någon och just när första omfärden hade vi måste säga. Roalder Jakobsen. Och en goal sending framåt till Just hade som är att komma Jack någon och Frau Benjaminsen som är i myvärden i Wichingen han lägger sig ner här och för blockera. Ja, det gott vara spela Frau först och främst men här skjuter jag kanske trubbel kan ta i en ska man högra bant och vänstra backe kommer in och kommer eller gå och stöv han ska han ut och högra bant så något där så men här kommer så Frau in och värderar kvar han run off eller kvar kan lägga bollen in och för så vart fyra. Hotna spark till bis 36 Roalder Jakobsen. Här Maldon. Ja, han häver trubbelagar i första syfte som Nutcha Malmaren och Wichingen Elias Rasmussen men tar spalde väl ut från kort nu. Ja, men här är det alltså till låter som är till häver på 60 undan och högra banken till vänster så är det inskruvat att ligger öle att att Maldon och Malmaren är Luigi pressar men för så bjärgat ländas men hade någon speciella öle väl kanske skulle ha haft fler folk inne tatt att Malman tar bollen och lagt det så tatt på. Det 6-3 då bygger upp och till Ottmar Ferren som häver bollen med Sky så på 6-3 halvorna så är det i vänstra bord till Just Dam. Och här det att Nutcher Mauren Philip Lund Nutcher han var ena för 6-3 men nu har han att komma in. Så blev jag långt ta en verb sex allt nekva ski är det så vi och systan är norra i allt i isen stå vi har näka den samma så det är en timon som kanske kommer sitta ner gott för ja men så krossa fingrar för att han är helt bra. Du annars Lia var ju att det är så Elias som mål och högra back Gerst och i myvärden Atli och Froe och vänstra back Hannos. Framför där han kör kunde kunna vattnamar. Ja, vi kan lägga fram i men på 6 det vägen för Tamar Aldastövne och så är det här som vann den här och ser framvis 0-0. Ja, Gunnar och han kör kunde in ja. Vi vet någon 8 slagare Georgievic som börjar i all upp i fjör och la väl vi som toppscorare då. Men hävdar ganska bättre vi spelar ut ja mer högra kanter och själv är så touchar här främst med vadlare. Och Lavaldi så helt framme och hans Pauli är så ut ja vänstra kant så det är någorlunda att vi hade kunnat rockna ut då. Och det som är ganska höjer omsvaren som är jobbar när fjör men är finns kontrakt som spelar isen ja att han är ganska väl myvärn så vi Atla och så är ganska från över så vi har Jörgen och att det centrala myvärn. Philip Georgievic så kommer Gerst Hansen fram i flatt in för den. Och inkast till Wiching. Han är 8 minuter farner här i förra halvleken 0-0 mellan Wiching och 36. Och här för så är det inkast att komma till Wiching. Till Eli Falkvard Nilsson som för skalla bollen ut ur Brosteinen och så för frispark till Philip Georgievic. Han täckte bara vägen och så braver men vad säger domaren han var Alex Trolley han får bara vägen i lomman efter goda korten i halta väl hans Jörgen Juros. Första år nej vända sista. Men två annars är ett en chockstöv i lötne. NSU är bestämmer där är bestämrot. Ja ja, 1-0. Ja. Ja. Det var inte några man ordentligt så komma. Du är bestämmer tar han melda ut att det är att det är livet allt när så att det är ofta. Ja, nu är det nog ett kort rätt ganska. Nej, det blev det inte. Nej. Men är också mer alltså nu så jag att ena stöver han kör och sparka bollen väck.
gult kort och så vill en läkare sparkar till Richard och ja. Det skulle kanske bli omvänt ett annat ställe. Så det är inte missbrukat det vi att sparka bollar väck men det är också mer om att välja läkaren. Och Atle Gregersen och Sölve Vattnamar tar sia. Säkert akkurat hade här så det var en ja hade här. Ja. Att det var underligt allt det där. Filip Georgievich var syfter kall men Chester han slapp så utan kort. Atle till Froa. Och så får han prika bollen på gärdet till Hans Jakobsen så slöt det. Haltar det center. Men han rönt mig värja. Utan så, alltså tar jag inte spalt samman med mig värna men tar rönt med tillsammans. Ja, han är kvar. Nicolas Reis, ja. Ja. Eli. Och Rovalder. Ja. Jag vet inte vad han atleie. Vi har sån. Så där Wichinger, Atle Gregersen och Gerst här högre med igen. Rovalder vi håller någon till Filip Lund. Här så vid Patrik Johansen. Ops. Så kommer Wichinger ner då. Här var Gunnar Vattnamar ganska fick. Jag syns drillt och jag sån här jag sa det runt ner vinna bollen. Ja, annars Jandes som det kör. Ja, en touch minuter för ner och här är inte mål kommer en 0-0. Och en stor mål med Ledger. Uppträck var ju annat ta och i Chester Chamber från vi vet så ju och så gott väl spela fråga. Ser att det inte blir en ordentlig stor mål med Ledger. Rovalder Jakobsen tycker frispark på 60 vänster när han väl in 4. Och så blir blev det inte rejält vant mycket men hoppna spark blir till på 60. Nummer 2 av 6 är det första som Rovalder tog som så ju ta blev att inte vant mycket. Elias säger troblagar med fickan så färdra och kul nu i 2-0 så ja nu alltid så är det upp 16 på lägga mera folk in runt om målmanna och så kommer det spark ju väl in och i tråka ner också. Ja, här är låt hända vi en som tar kunde gagna det kanske och det ser nästan spännande ut visst ner och det är ettnast vi kan spela sig ut till Brostanon. Så då Andreas Eriksen centrar han ut till Rovald. Atle Gregersen. Så är det Jester. Gersten den förra, men bollen för ut. This 36 vi har bollen, Rovalder Jakobsen och Andreas Eriksen. Högni Eströin kommer Atrojater. Jonas Tornes är ju färd Rysslands en annan affär och Högni Atra högra backen. Så det Ottmar Ferrön. Så att det här är vänster så igen, tja. Chester. Så jag att trubla den här där punch och spalt all chap 6 så kommer han ut av vänstra benet tja Chester och han drejer Lucas med högra benet så blir det en allvering ska man säga. Skrått ut från Atra. Upplagt vänstra benet knallar harst med fyra benen vid här. Sölve Vattnamar. Och det blir en gast här till Wichinger. Filip Georgievich och Sölve. Släpper fram vi. Han spalar Samuelsen. Gerst ska sända framåt i högra bår. 16 går mittlen. Gott sammanspel. Och här för Sislevic vid botten. Och så Busparsk. En stövat sig att Solingar för 1-0 IF. Ja. Första diska Diamond som sammanlagt li. Jag vill säga att det kommer en 3 mål. Ja. Här är så inte mål kommer. Här är farner en 13 minuter alltid nu. Kan nämna dig. NSOI är bestämmer här är bestämmer 8. HP för 1-0 mål till Väster. Och så Solingar för 1-0 mål till IF. På 6:30 spelas i Jöknun till Christian Morrison som har han högt med in. Så kommer där också väl för det och Sislevic alltid och så skorar på 36. Här är 1-0. Ser det väl sammanspalt Chadamon. Jag hade det var Sislevic som åt sista foten av.
Ja, 1-0 til B36 nu knapplig ett kvarter i färre. Gott allo. Ja, og her så er det høyre så i det meste av ser vi venstre, bolten som etter begge, vi lagde skrått fra, Roald Ferran og for boi den første, og skal så til å skjøte, men sist vi ser en bedre støve kvart 6-6 meter fra malen, og ja, skårer oss virkelig sikkert. Men jeg hadde jeg stedet lukket Disney ved javne, men tar vi også om opptrekk til næka som er vanlig mye, så har det vært mer av 6. Ja. Men för Disney är det ju utmärkta. Alltså det, så kan man inte do på måste man säga. Ja, nej, inte över inte jag ska se några just men det ska väl öppna hela lutsen mer. Ja, så är det. Wichinkar som har inkast vänster med. Hans Jörgen Juros och Atle Gregersen. Filip Georgievich, väl en fyra. Ja, väl och väl. Här var inte akkurat några Wichinkar, men här har också botten nu. Anders Jakobsen. Sölve Vattnamar. Från Benjaminsen. Anders Jakobsen väl fram vid, vänster med in. Och väl en fyra. Ja, hatta var resten gott att hålla upp på här. Vär om reppen att Georgievich ja, han kunde akkurat säga man finns ganska att göra här. Ja, men den in alltså kommer väl jag kan gå sändning ut här som för lagt han väl en fyra och det är bara spårningen om att tajma den eller att renna ju time i mån till Elvin som en lån akkurat inte i rennebanan och tar det öle ringt att ska man inte vända åter då. Och det blev så inkast till frispark till Lakadan blev till Wichinger. Frispark. Där blir det väl in i Brostein till Hans Palla Samuelsen. Vad gör det? Och man är där Torre Thomsen men tvärgåvar ett sökner här så Wichinger nu. Det är akkurat alltså nu må det lyckas med satsa mer och det är ganska en sammanhängning mitteldep 6 ganska lax 8 och vara ganska löjt som de har Warner och hinner må ta sig en right för att få färdra ut i annan mål men tvär rymna går över till Wichinger då så står nog. B6 vi 8-1-0. Nu i 16 säger man åter i Farner. Rovalder. Christian Morrison. Rovalder. Lukas Islevic. Och innan där gott sammanspel in i Brosteinon. Och Hans Jörgen var center Örskimlauer och enten var att B6 fick en inkast helt uppe vid hotnaflatchen. Chester tar det. Lukas färs på bollen. Att de ser. Och nu är så att man sparkar efter, ja. Nej, det är ganska ser man omtidje i ett kvarter som färger nu på 6:30 som har varit ganska helt vanda mer. Ja, och det är kanske jag vet inte om man ska säga det löser jag från vinden och ganska men det tror jag har något spark som där här va. Låter ju runt an så där det för att och där lägger alltså det vi har grabbat en roll alltid in och i Lucas som vant att göra och några folk är inne i shop 6. Och han checkvaxen med orden är Roald Jakobsen. Väl i fyra. Öliga passiv variant så Wichinger här med bollen datt ner in i måltainon. Och där halda truste och man åter i bordet. Här är det Lukas. Så är det Jester och Lukas. Och så ända bollen till Christian alltid. Tack för det. När vi är på 60 det är skott av bollen in i Brosteinon. Ja, men det är inte vanda mycket kvar för åtan och så det är bara stående resten ner. Så att det sex helst valt att lösna det de lösna ganska man förrätt och så led man sig detta kan man långt rätt av öllen och så väljer man men det här var ett låt ontan plus att jag alltid att det här var det är väl vi och färra kanske det nästa man nu fan gå stå över. Så det var ju kan där. Ja, Gash taggar med in och flyger fram vi. Och han färger ju bollen in 4. Så han räkar Just och han stack så bollen ut till inkast. Och så är det 6:30 vi åter i varje stöve. Vi tar någon som skulle vara det här. Och Gerst för så lagt bollen stått åter till Salva och så där Atle.
Atle Gramine, litt framme til Laval, men her kom flagget upp. Han var vettröver i Rängstøve. Men det alltså där du spelar i modus inte eller modlåten och ta bättre ju leda bra väl till att spela bollar akron värna och så faller vallar den efter dem att han är rymma gå för reis ja men det står ju det här vad det mer än chop 60 ice ja. Ja, vi får att narskast helten av förra halvlek. Det har spalt ut i 20 minuter nu i förra halvlek och det är B36 som är 8-1-0 här i Göte och målet fick där 2-1 första minuter var och Farner och det var Lukas Seslevic som skorade. Efter ett utmärskal upp. Långsending som Mian inte får fätra men nu har det så bollen efter Filip priggar han vidare. Tar han Laval och så är det efter Filip Georgievic med bollen för och längt ut efter så har jag sett Sölvi kör röker efter någon. Så blir det inkast till för 36 stegen och Oddmar huvudbollen. Så är ni Andreas och så är ni Högnen. Rovaldur. Få in bollar fram efter här att Filip Londa finns ju bara på sjön. Han fick han nästan förerande men spaltar av igen. Super ärliga Rovaldur och ligger millimeter precis till han men för inte tid eller första nästan är det här som hon ska vara men en öjlig procent från Rovaldur. Ja. Så är det omsönar att spela om som kör längt där det är så vintern nere. Det kräver det en omedalja, goda precision och hända över Roald. Kom en utskiftning på den vägen. Ja, Gert ut. Ja. Och en kom kan det Jakob, vi sitter ju har sent underskulden uppe. nummer 15. Elias Lervik. Okej, till en att förhållsvis nytt blä för också, ja. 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 Vi då akkurat säger så som är medelaltern är det yngste men haft det nog en så tåran det sent nyer, ja. Ja, helt avgjort. Och det var ju att till dem så fjör ta och Hannes var skatter och Jakob kommer in, Jakob Olsen här och jag hade ju rösten nästan kvantis, han spelade ju otroligt väl i femdisten han slapp att börja vänstra backen. Nu är det spännande för Jesus. Här så mycket unga man om han för att klara det lika väl. Han är kommande högra back för det. Gerst som helst fick han snott i hyrdisten. Ett ofta är det så att hvis det här var någon smaskig så rönnar där och vad hvis det är så mest att det blir bättre eller det ganska västnar så väl det ut. Men så att det var ju några händingar med vet som Gerst var så involverad och kan nu så. Ja. Malmö köper 6-3 fick inte spattbollen till en vilägare och istället ända igen utanför backlinjen det blev hotna sparkle witching. Har inte haft såna goda spark. Nej, det visste jag. 6-3 har flyger. Ja. Men det kan ja det är du som värderar ordentligt det här låter som på 6-3 här undan i förra halvlek på snäckt här över jag säger men det är ju visst det så något att säga. Nu är det så witching som har hotna spark. Och ja, det är Bojar, här kommer det. Malmören först och så är bollen utanför det. Brostein, Hans Paul. Åter Hans Paul. Och så en skottrun för Froa Benjaminsen. Fluktar mot målen. Jag syns väl där bollen kommer här till men är det så lottrant. Ja, han ska röna här för att han är ganska eller stövan som är kroppen är inte helt perfekt men han måste ta första för i över att få kontroll över honom eller få en avslutning och sånt som på plats att det bästa för ja. Men så vill lite man vi kvart så är det en av 100 som bara sitter att av system. 1-0 till B36 mot Witchingen. Spalter är 23 minuter här i förra halvleken. Rovaldur Jakobsen ska sending ända i Georgievic. Sådan. Hans Jörgen Juros som ivaist om man skulle hålla fram och göra men ändå var så att han tog ett arga trätt. Och här är Hans Jörgen Atter lägger han gå en boll ut till Filip Georgievic och högra vänster. Och så han kommer Jester här. Ja, så kommer han inte med den. Han vinner bollen från Adam Atter. Är bänt utanför Brostein. Röna kommer in Atter Brostein vinner. 6-3 ständer mot dem. Och här så kör vi Patrik Johannesson. Han nu
framherjan tja B36. Tvöra mannen som var ett år Arjon Arna nu kom vi B36. Och som jag vill att Rika väl blir till och ser alltså det vill säga vi vänjen gardiston. Ja. Och han häver alltså han arbetar knallhårt och alla tøyna bjöd sig till och inne här som det ska man säga vanda med Jörgen och andra fler här som malskyttar normalt finna till. Och arbetar knallhårt i varje partner så så finns det mostly volten här att han lägger trust och han är med som lägger det första trust som regel och det vi nekvar kraft. Från Benjamin Sen, bollen för högt ballott och som ner här mina. Ottmar, så Lukas. Elit Ottmar. Och Rovaldur. Ja. Helt Rovalia. Manglar kanske tål ju Raven och Röstved och Öland för jag så en sentence som var öla precis men det är vant att ta ju kanske att vet. Ta omstövnar tidligt så långa sent kanske är det mata vara som millimeter precis. Här är något att ju kunde kanske valt är lösning men alltså kreativ spelare han för vi först eller några för kvarndist att söka att ska man säga Alger the Aldrinch nu och han är en av de typen och där man alltid där från då. Ja, men Roalder är en sån spelare Jans nu är stor en av dem som hur landsliga gör att vi söker han ofta som en kanske inte en av dem som är självsagt där börjar in i kvarndist men en som hör till landslig men det är omstör som har gjort att han är inte alltid högt så och det är ganska synd harmligt och han är en av de goda Mivadlar spelarna så vidare. Ja, han häver ja, det går inte att komma jag någon. Ja, även häver han till inlösande men han är själv under utbyggning och det förstår väl lite synd men alltså han är även och det som man kanske kunde insa vid Roald det var att jag fick lite egesmarskur det naturligt att först alltid att han inte ger sin talent annat än att alltid att lämna känsligt han att han kunde finna sin nummer på stora sin nummer sväcker eller så. Ja, och han ska kanske komma ut här i utmeldningen om man vill landsligsfotboll i större mån än här till kanske. Så han ära kunna komma till all ja, men det är han ju Janan men alltså det är men det som trubblar ofta är det ju förgrund mot ganska utlänningar som lever av fotbollen. Det är stadväg till att det är civila livet som det skulle leva attarna och fotbollen är alltså inte när du lever av i rövra så att man blir nöjd till en värre kan ganska säga att du är nöjd att ta ätligt till tätt och annars fast vi ska få oss vi ska inte resten av livet så att är det ett dilemma som förspelare häva och det är trist. Men Kilian Schofels. Ja, här är 1-0 till B36 och Udevatle mot de förra mästaren Vicente och spalter är en slacker halver timme. Han är 20 minuter. Och Vicente kan ränna nu åter fram efter högre med en. Här för att tvär efter bollen Begon har Vattnamar och så är det runt Elias och han fär bollen häckningsliga vissar helt om han är backlinna och så efter slötten in för den. Ja, det så bara. Ja, men allt det som man gör är ju där rätta och ofta när så gör vi bara bollen vi bara chumsar in för men att det går 6-2 efter nu då Lukas Islovic som Raikar här vänster med igen och spelar han från till Filip Lund för han vissar i fer om han efter och så väl i fyra. Ja, här en stor Malmö till B6 att det lyckas vi men kött gånger det här och så ser det får en aktion här så Virginia och så på 6 bollen så gängt av vid dundrande fer och det känner av det från förra vi då nästa snack om att det mer så att de som vill ha boll possession ska gänga mer Sandfish men där har Eisner så här en läkarna kunna färra fotlar för framåt och här så att öjla gott de ju på det här kostar kontra här och definitionen på det kontra är väl framvis tväräldringar så jag får innan kontra här Eisner. Ja. Här är då målmöjlagar och is ner till någon. Inte så jag vi då haft så öjlarna kvar men näkrar. Jo, annars är Sorengarner här och finns undanvänd där man säger därför att 2-0 IF. Annars är framvis är bestämmer för Ronavik 1-0 och Happe för Gondadel mot Västra 1-0 och så kör på 60 här är i 8 så för det så jag vill ju och Klaxvik här så inte mal kom igen. KOI och Skala är här och KOI ja och Janek vill jag spåta att öliga kappar och är det var där till
Ja, till FN favoritar, ja, ja. FN favoritar, ja. Nej, inte utanför Klaxvik. Ja, ja. Ja, det står. Ja. Så här är det. Det är kanske inte allt som hade råknat via skala för att vara så dryckver att han får halta damm den första halva timman. Nej, men jag tycker att skala ska man nog inte undermäta. Det kan man riskera om man låter bo inne. Ja, och Epstreamer kanske. Ja, akkurat här lite jag har det så slätt och inte vant. Ja, då är att Epstreamer är ju här ja, uppflyttare och inte styrs några månader. Jo, ankar kom hem att man bort vill se någon, men bortsett från tog så är det inte helt stora och tar vidare det skiftet är öjliga. Ja, gott köp 6:30 här. Gott spel, högre med gott flow. Så det Rovalder. Fint skott. Ja, kanske var det Eli. Ja, nej. Var det? Jo, det var det ju. Ja. Det ska skilja. Två briller ut. Ja. Läsbriller kanske. Ja, det där. Men nej, det som är också avvärst akkurat vi eller så är bestämt. Så är bestämt var uppe i den bästa delen. Tar det första dister ut i mot på 60, ja. Han dister var så utsätter och spaltar Torsvall. Det var kav. Ja, och ta vinna där han dister 1-0. Ja. Så att jag vet om sövan över hur entertäckas ja. Lötnes här den där. Han har lite flyger här med spel här och hålla fram. Klar. Domar, ja nu hade domar säger att det blir till ha flyger mans legend här. Och jag tror inte det kvart där. En annan till Laval, han har fått natter. Gunnar Vattnar var säkert. Gunnar Vattnar. Ja. B638 1-0 mot Vicente. Halvor tog med färden. Och det var Lukas Sislovic som åtte sista foten av bolten och i en kvinnan. Alla på där hade ta ett kvarter var färdig eller så. Det är som alla som kom här i Sarpsborg här till. Och det halde vi kunna se är uppe på ja. Ja, det är inte världens stora månadlin men 6-7 väl att inte spräskar ut där fram och har haft ganska flera av sån stövn som är lika vid att bli helt goda. Vi har just jag kan runa toljedisten och där Frågebjarkar och så är det era stöver att hotmaspörsen här i vinstersöje goda stöv där hade jag att eller vandla mikla stöver gossar. Och i två förn hade jag att Wojciech är very fram vi med Davis en stor chans men very vandla mikla så att till kanten kunde vi kanske se på 6 här var uppe på läslarna. Men det som kanske är men vinterskiftet ganska lite synd kvart är det ganska att inte mer först från Vattlen men för det mesta är det så ontan. Jag vet inte om vi kan lägga en huxa som så att det skulle ha ontan till halvlek och så blir det konceptet lite synd brott och så vill lägga man mera fyra i alla sparserna. Jag tycker att det huxa väl att 1-0 till att det är 2-0 det kan bli att lite synd trubbel. Så där spelar man som man säger vär förhållsvis vär en hosta jag tror man skulle kanske tro att det får vi nästa utny efter det utgående normala men det är till negativt det så knockout tur. Atle Gregersen, Lechi Barnes av Vicente, lägger bollen efter till målmannen Elias Rasmussen som löser Gesaturia. Och här han stilla Gaknar Kasiran själv Gesaturia. Ja, som är av skilter när så är det framvis en möjlighet om så är det att också ska hända det kan vara skräj eller vad det kan vara som kan hända vill jag säga. Så vi skiltar länder att han kan bli högre va. Men det är oofficiellt. Ja. Kanske gör vi han och mannen Elias Lörvik kallar han heter. Ja. Och så där Laval. Som hej ett point cappingar är nettopp i B36 och var förra mästare vid dem var det 11 minst Australia. Och där var det 11 till 12 vid vad det var här det från firma här men så har vi fått för det så gärna och nu är han här. Ja. På 6 det var alltså det var han var god för på 6 det men det var egentligen är mest i årsök så ja inte tar bli färja mästare ja, så får han till fågla för att spela. Ja. Det var lukka som en skifte som man inte gjorde så komma. Och men det var ju fullt alla typ 6 och skårar en riktig mål och var en stor pastor och typ 6 det säkert någon här och så ändrar man fågla för. Alltså inte allt gott och fullspringare men alltså då är det. Alltså får från förra mästaren ner till Miali alltså att spela. Jag hade nu minns inte fullspringare hade en 2 2 goda. 2 år här det var ända nummer 2 i allt ja men
Forsvingar var faktiskt öliga tatt vi till en år allt det där en distra toften som koppade där till Ebestrema. Det var helt mot ändan av kappingen och det låg ju otroligt väl vi. Och så hände det här att det satt när natten så där vi mer Eva som nattra att det har vi inte ordentligt mäkna hova där var satsa lite syndrom på att det kom ordentligt i toppen så det är ett match då. Och jag är det kanske att det lite synte mera Eva samt. Det kan nog och Sörda Laval han om man nej han kommer så kan se domaren han tappar frispark på 6-3. Ja, det skott väldigt spel till Eli. Ja, fantastiskt väldigt spel här och här i Luka vi och här var Laval favoriter att få bollen men Eli för så eller så finns ju fäder någon fantastiskt gott väldigt spel och viktigt för 6 det här från hela Laval att skor. Ja. 34 minuter farner här i förra halvlek på 36 vi 8-8-0 mot Wichingen. Andreas Eriksen och bollen. Högni Estroy. Man går inte där i hoppet 2-0 mot Kjøvester. Ja. Och Norrköping ja till nu här åter i bästa deltne och till ju landa fröliga fint där vi får vår vi att det är ju en HV så sen fotbolls Sibenjon helt åter vi kom då alltna och tar jag nästan stäns väl och Vänjegardiston och här till ju är. Ja, öliga väl. Det har största vi flera spelare. Ja, är flera utländska kommer nästan plus att det här var så största parten är ju här västerifrån men alltså Vänjegardiston det kan ju öliga väl chatta men annars så söv man fortalt och minnas inte bjått tror upp ner alltså det är inte finns ju en stabilitet och det att det kommer upp så att det är inte klar ordentligt att varva ett plats men och bändra att det vill öliga fäckner göra det gör och här var så isen ska man säga satsa och finna spelare och det är inte kvant som helst det är alltså vi akkurat över stora spelare som kommer hända och som över det ska man säga är ju FC Midtjylland och var betraktad som Fagerberg som ett största talent och det forskjellige så att det har vi gått så just näga för att styrka om hoppen chanser. Men jag vill ju ta väl så att alltså att Netta Ludia för gåslut i februari mars och så där kapet blir så färdigt men akkurat hesen det mot till Norge Västra du hade ju väl en av på någon öla trubbellistra för att Kundadel och möta Hapia som Eisnivstisch månader så det är ganska inte akkurat här att man ska rädda sig men alltså jag vill säga att där utifrån som jag säger att det så ser det månader bättre ut än kanske vi just och det fyrtja upplidar. Och så får Bucci kan fästa bollen och Laval och Sölve och Hans Paule. För ändå så han släpper inte in om mer. Och så är det där två utan om man och täcka bollen av. Ja, vi ser precisionen väl Luis det bättre utan små vi Aldungsford och Mivet och bollen där framme för urända band spelare så kunde finna stora chans på ur akkurat där snär. Så är ja efter Navlegend inte optimal det här. Ja, och här är det man ska anse att det är ganska låt ligger syndrom där att man räcker åt den främsta bandet till öliga trubbel att spela fram vin och vad är det annars Patrick som lägger fram till Lund så att Patrick är den främsta spelaren. Och i utgångsstövna Eli till Filip och Eli Falkvart Nelson är blivit en tojande spelare på 6-3 ja kom nästan på sur ankon och alltid han var ju happy en toj annars var han över spalta sen det här väster är så ande och så hette här förra Aridland där var ta fick han ja, ett slags joggenbrott kan man säga. Ja, han är lite spalt som med sina sexarna och han är väl ölla stabil av på 6-linjen. Christian Morsen, väl en 4. Ja, akkurat och över det. Men alltså hittar på 6-linjen alltså det är ett ölla gott lig, ja. Jo. Och är det akkurat den enkle som Hans Agnarsson lömmer som så kom i fjör. Han kom boltrand in då där. Ekva för mycket spelare, ja. Och spalte han är väl rockna till Birnar Plus spalte Vänjegardiston och Birnar ju Vänjegardiston och men häver så har haft han trouble att han vill darva av skaven. Sölve en Alenka sending fram till Hannes Jakobsen.
Ottmar, botten är nog vid ute. Nej, han är inte vid ute. Laval. Froe. Så för Witchingren om kall, de kan se domaren. Hannes alltid, la går det? Jo, Hannes, Ja. domar med han spaltade på få frispark. Det ska sig passa att hvis det Ja. ska passa då så skulle det nog vara Han måste Jansson. alltid snacka Nej, så. nej. Vi då spaltar när 14 minuter ett la härom. Han går 5 minuter efter av förra lägen. Och stövan är som man nu är nu i nästan en halv timme, 1-0 till B6:30. Jag ska säga Rona Skinkar har Jauna, nu ställer 8 vid Lötchen. Mot Uppström. Ja. Christian Morrison. Högni Eströj. Roald Jakobsen, Christian Morrison. Gott spel jobb 6:30. Filip Lundhall igen, eller det? Skjuter. Ja. Här var faktiskt att vi får inte alla byggt upp i höger sig här och skottet så Filip Räkas och en värjspelare och Kontes nu till Elias alltså inte att vad han är väl ganska lite sin till syna vänster Räkas och en värjspelare så att man får akkurat justera kroppen och så får han bollen på ett tas. Men gå upp i change of 60 fotboll för höger sig och så avslutning för 20 meter. Andreas Eriksen trycker varje lagare. Har resten haft Tamar i alla alltid största. Ja. Jag hade 6 början har haft kontroll att ja. Ta trubblagarna har varit att över inlägg ut fem förna att det har haft alltså trubblagar och så Ella Wall Luika släppa laser så ta mig vill inte göra så väl Eli Falkvart här och bjärga dem och jag gott värds på för Eli här tror jag. Det var ett 100% säkert mål om han inte var här och vann den där bollen klockan rätt. 6:30 att du alla på Högni kom fram vi flatten 4. Och det var målspark. Målspark till Wojciech. Bollen kommer ner i Mikrinchnon och här ströjas där med bollen. Han får upp i loft och kvar för han. Det är hipp som haps. Frispark. Mot Eli. Ottmar Ferre. Inkast till Wojciech sidan här. Elias Lervik, nu kommer över högra backen. Jag vet inte hur gammal han är, han ser ut att vara helt unker. Löser Gerst Hansen av som spalte från början av, men så måste han Wojciech. Hinne högerbacken Barer Hansen som där har haft. Han har väl mist kunde vi säga. Ja. Först spalde han ner och tar en som kom åter så kommer han chatter han får till Ronaugar. Ja, det var inte några mål att komma att man vantar han för över att Virgin men Tasman så över utalla själva till det att han vill gärna pröva och som verkar ganska annorlunda han vill ganska länge och så ha oss unga. Helt utan kan vi spela stilen som har honom vi två som ända så vi spelar utland. Det kan ta gott men alltså jag tycker att han är ju väl en av ska vi säga de goda ligaspelaren här så att det tycker inte att han har fått illa och i mitten hinner på tammatan och modelspel som helt till jag tycker inte att det är så nekterar men det är ganska att det är en pastor av en människa man skiftar omkvar man prövar något som är helt annorlunda och det kändes så för man ganska något gott på sig ur självreisen. Men det tycker vi att det är något att säga att Rona Skinkar vill jag bjöa sig själv in till att spela om FM ja och jag tycker inte han är färdig att liksom bara skulle kanske eviliva så att hugga om att tar ambitioner hävrar 100% säkert att han vill gärna vara ska vi se FM vinnare här ja. Så är det Möller köp 6 det är färdig snära alla upp och här verer så Patrik hade center Astea men han kommer kallt ut och Borg hade och så flatten 4 men
Ja. Visst det. Men annars får inte spalt av honom. Men här är det ofta där vi snackar om första närsting Patrick Lee är inte mer inom mot mål så han haft en närsting och så är reellt kunna skåta till han var ju pressar och en väldigt lägger att Wilson Chucklas för när men alltså igen första närsting Lee inom mot mål så mål det virkar större så han kunna finna en avslutning på den vägen här. Men Aldrich assistance var super. Christian Morrison. Höckne Eströj och Andreas Eriksen och Ottmar Ferne. B6 med Hever. Lite botten gänga här och Egnar i halve åter fram. Så ett långt skift. Långt skift i vänster så ja, här har det så inkast nu. Här för att vara här för att stittas nu i förra läget. Kanske bara 1 minut efter av andra läget. 1-0 till B36. Andreas och Ottmar myvärjan är på 1-6-30. Här var botten, syna mittlen. Laval kommer upp fram i mittlen här. Så är det Lukas. Han får, jag vet inte om han fick frispark. Han fick en kast, ja. Ja, det skrinar det. Men det är så jag vet inte nu att här, ska man säga, att det är lite rymligt att han vi så att det är en bidra av var där. Inte mer alla kände att det lite trust framme av vattnet. Men jag tycker att det är något vi tar taktiska göra att det är gott nog att ut men locka av tog i rätt rätt nu så kunde det justera och välja att göra ting till analys och sen analys att det startade skulle ut efter snär utgående mål och så kanske för det nästa. Men så jag där vattnet nu alltså öliga Italia av vattnet till som ganska är rätt ut 18 då. Ja. Inkast till B36. Gult till Filip Georgievich. Men jag vet inte, här var också han Midland och Gestaren, men inkast till Tidsja och Patrick. Ja. Så var han fast Midland. Oj, just det. Spelar här. Atle Löj och Patrick, jag vet inte kvart det här fär fram Aren. Och så Röjne är spelare att kyrra grunderna. Jag vet inte om domaren är ivligt ivret här. Ja. För axla hesa grunderna så bara kort på luft. Det är gärna inte. Så inte short. Han kallar Atla till sön. Och Lukas. Lukas var nog inte part av Hansen så vet jag det så men det kanske jag vet inte allt vi. Nu och så kommer från Benjamin sen på Lechen. Guldkort till Atla. Och guldkort till Lukas Islovic, ja. Men var det inte Patrick som det snus ju? Jo, jag vet inte vad alltså. Ja, jag vet inte. Tror man kan få nägga på lite, va? Ja. Alltså det som är så att det var till att Atle och Patrick låg och som man säger. Ja. Och basta ost. Han var det han. Han var så stort underhåll och en också underhåll andra för alla. Ja, så mot till kanske första dyster och allt det var och så plats till bättringar i sjön spel någon örvi men alltid väl man har goda lag alltid det där. Och på 60 det 8 det alltid helt vi kunde se några om jag alltid det okej. Tror att det har varit det vanda miglar. Och nu men blir trablösen heter och det är väl tecken på att det sätter lag så för det ordentligt till så tilltycker man kronar att och det är sånt där oj spelen ner till det att Virgin är att för det och det går inte do på kontra nu till att det 16 tar för att ha det tål som är nej och vi ser bara att ska man säga hitta botten allinon och ta väl att annan lagis tentra Virgin som kommer ut till sätta lag till det kan inte vara nökt vi stövna som man är. Nej, det vill så vara. Färja mästarna och hemma vart här i första distan tar ju så 18-4 mot B36. Och det var Lukas Islovic som sköt målet ta knappt ett kvarter var färre. Och jag hade vi kunnat se att ser man om till i första halvlek så har vi B36 också väckna haft månen halta vitt. Och men nu är det spännande att veta att sätta halvleker för att bjöa kon men
Annars stövnar hin och dess någon Jan Stedt som vi viddan. Ja, det var ett i Ronavik Mittlen NSO och Ebestreim. Ja, och det var Ebestreim som lägger sig 8, det var inte överraskande och i Kundadal kan man så säga här där Maira lyckas som efter likrit någon här är HP 8 2-0. Och tvärare är Sorengarna så där vill jag kalla nu. Tar 8-2-0 och då så det ser ut att jag kommer få finna eller få en soverbörjan på kappingen och det ger dem väl sin vind i seglen och Klaxvik ser inte det var något. Nej, jag vill gå så det är Ice Center. Ja. Ovanta. Ja, det är det faktiskt då att som vi kanske nämnde det är att Klaxvinga är ju mätter av och den är går till att vara favoriter till FMIT och rätt av det det ser öle gott ut och i Klaxvika. Men till att det ska alltså som säger man ska alltså inte undermäta det här till att det är inte för någonting kast det är säker på vi så då i fjör gott nog är en period det här där inte få oss nästa kontona men det kommer onka till väl vanta till det nyflyttingar stry över hövra och spelare är som farner och till några kommer träden jag hade lyckat att det är mera plussyn att det där finns jag tycker att det kan ha ett uppåt starkare och vi är ända ganska högt i fjör och ja och har det gott kappgörare så kunde förska sig månande långt upp och jag tycker vi att kunde få steg mot Ötleo till dem så i fjör ta få där region av på 60 det förra mästaren i första det jag skala och ta spalde väl ut jag skala och det är så spårningen om tar att vi att leverera som ska gå en insats att nu och komma där ur Klaxhusen vi i ena stigen det är bara läge att säga och här är sjönande stövan som du har sagt flyer för 1-0
Ja, så är vi åter till sättna halvlek av hisn här ja, man kunna säga topptis någon i första omgången. Det är gånglig. Ja, mellan färjamästarna och färjamästarna från Arn och framanundan. Och stövan är han att det är B36 utelige som är 8-1-0. Och Wojciechur Joe Bolton upp nu och jag hade här för det första Anchen Bröting och så alene hade Johannes så. Nej, men alltså det som ska brötas det är väl Martin Wojciechur över spalt ska vi se för rollagen där är ju återut och var inte särskilt målsökande kan ha näka vi väver vinter göra så finns lite men tar man ut vi är någon neck bättre hopor än i förra laget i mån till alla spelare så att man vågar mer simpelt ta mer chanser och till framåt detta jag spelar någon och få några bollar in. Ja, här akkurat så jag vet mer kan ska häsna så i väl tann att här var och Scholtan vandrar. Det var det alltid vi kunde notera en tvärstöver och i förra laget här så rymda gott ut och sex är ganska ta flyger åter för 8 mål men ska man eller ska vi ju färdigt just natten så måste lägga otroligt mycket mer fyra och inte ska man säga flytta li för attalja av vad lite man lägger på som man säger halven upp 6:30 och så får vi så skåstövnar double och pedal så annars motivera och skapa simpelt några chanser där har vi Sverige. Ja, men här börjar vi tidigast som att här är det mer med voicer och alla spelar någon och vinna bollarna efter att han ska där spela över här då Sölve och Filip Georgievic Atle Gregersen och Hans-Jörgen Juros och så är det Hans Jakobsen som ligger fram vid med högna fick lucka som fått någon bollen är vid ute till inkast och han ska ta den. Och här har vi Hans Paula Samuelsen. Och ja, här är det very låt undan jobb 64 läge och det kan gott vara till er och på samma mata men att Wojciechur kanske har haft han möjligheten att ja, men låt ju undan sätta någon läge till jag ska inte kunna se. Men tar spela friskliga här i början. Men nej, och han spelar samma och så sätter bollen nästan i nätet. Det här var får inte alla upp och fantastiskt. Ja, här hans boll och det här var bollen varvade bollen här och så spelar ner och alla vall och lägger den av och simpelt den hans boll bror att köra den över i långa hjörne men en super bjärg från Torrup 6 mål. Men alltså heter mer att det som which ska komma vi här i sätta någon läge. Det har sett jag det ner från början nu. Ja, Hannes och hans boll. Och Lavaller här. Och så släpper inte Railia i skottmåla. Frau Benjaminsen. Ja, akkurat som sån stöv som är ner så ska vi inte färra så längt attra vet du, men lite hur pressa och röna vinna bollen från 16 här och så styra spelen här för framåt då. Förhållandet blir det ganska för nägg att det är ju väldigt stöv ju nökt vi till men det är väl alltså första löten här i sen alla det var en månad bättre alla spel bara på så lite löten här mer vill ju till som vi ska lägga ner till. Och här blir det så. Ja, inte frispark. Ja. Det sa för mig utspark. Väl upplagt frispark här men så jag att man akkurat station och ja, att man får gott varje spel fick grej eller fick tämma alla stövna. Men absolut Wojciechur kan arbeta här nu tar lägga sig inte bara 4. Är det bara vi spelar någon. Och bygga upp här och äknar i halva nu. Elias Lervik. Så det Filip Georgievic. Frau Benjaminsen. Och Hans Jakobsen. Så in 4. Kvar för han här. Andreas Eriksen utåt till Hans Jakobsen lägger fram vi skjuter vi högra banan. Oj. Ja. Det är näka då. Ja, men så såg ju mynten här är 1 2 3 4 5 6 vilka lägare som är helt fram vi och två där. Så några fält att spela till Hans Eisen för bollen ut jag stretch in och för en sån runda mål men några vilka lägare här så att det är fler möjligheter än kanske skottmålet men att har gott skott och det är kvärt 15 meter Roma för ju att det utmärska men alltså Wojciechur tar kommer otroligt väl ut till sätta lag och så jag nu Eisen här Malsmarch tar för ut till
till inkast han har troblaga vi har sparkan, ska man säga längt fram av vallen, det vill säga att om vi inte knocka fält ska man säga framöver vallen så är det väl för att lägga att öle trust på 60. Så vi tog risiko eller tar risiko att hinna kunna färra kontroll ganska ska man säga avgöra det men det är bara när kan vi komma att göra och tar jag gjort väl här till gör något. Paul Thomsen teker Masparken Chan på 36. 5 minutter farner her i 17 halvleik på 6:38 1-0 mot Wishinche. Hans Jørgen og så får Laval etter bolten men han nær ikke fram at bolten. Så det Høgni Esterøy, han misser bolten, men får han atter til innkast også igjen. Og nytt innkast også igjen. Høgni til Eli. Så det Jester Boasson dam. Eli Falkvard Nilsen. Roalder til Ottmar. Så det Patrick som ligger fram vi her. Oj. Ja, her. Och så ända där vi har B16 när han var mållägg här. Då i Malmö var kom så långt ut och Jester rönte sig in och länk och skott och var han beinraknare så kom det han snutt. Vilken kan här. Ja, det är ganska kommunikationen mellan Atla och Elias kanske inte ordentligt nöktant. Det är en längre boll som kommer och där får ju ordentligt avgräta så innan mitten och så är Elias lycka vi gör så senare och för inte sparkarna ska man säga ordentligt en vecka och så är fettel möjlighet till Jess här och så var han ordentligt beinare så får han in. Ja. Salve Vattnamar. Och här är brodern Gunnar. Nej, med Schilling eller vad det var egentligen. Ja, Røyne vi 8-7 spelar Hans Paula Leisan ut i venstre, men räkar inte vi 8-7 så bollen för på till linkas. Men framvis alltså på 16 nu var det här som vi här i så löpning här, men annars är det Vikingen som Hever lyckas som sett sig att det här dista gångerna det är större montage som styr kvart för framåt. Eli. Så var det Philip Lund, så det Eliater. Patrick, Christian. Frysberg, nej, inte Frysberg inkast. Høgni Esterøy. Andreas Eriksen till Ottmar Ferrum. Gå beinsending fram till Philip Lund. Stått till ja, så ser det gott spalt och så Christian Morrison. Nej. Kunde finna mer på så där. Ja, skulle finna mer på så. Det var väl spalt alla vi 60 och Lukas finner Christian i öliga går stöv lägger bollen precis ett gör till vänstra benet han ska bära på lösna kraft och just styr han in mot mål men han är stunder till att lägga legend igen. Ända men jag alltid det point att när spelar akkurat jag för någon bruka färna som Elvingen häver så fort mer kraft och du ska bära huxa inte mer om hur du placera bollen i mot mål men här halvkrigsarna fram 5 6 8 meter så vidare där. Akkurat sådana stöv ska man och ice mot till där vi känner stöd i Christian tar det på bästa så ska han väl få synd mer på så här. Philip Lund av Mestra Vanchen för helt andra backlinna och Hotnarspark. Ja, men jag hade det som blev månader bättre nu. Va? Vad tycker du börjar gå illa väl här Örnhållet med 600 tar svär att det här vi en Hotnarspark och Roald rätt till fjärde så där här var och in undanför ni har varit rymliga vanda mycket man säger. Så det blev mer underhållande det från början av i Örnhållet. 20 minuter farner 17 halvleik. Samma stövan 1-0 till på 36. Och Hotnan spark till Vijan Delie. Bollen kommer helt om Amina. Filip Ferche fädrar bollen. Torer ja, han drar kanske ut så långt men
Han färs botten från sig fram av Mina, Christian, Eli och Christian. Christian för fram vid det första. Så får Viking han. Janus Jakobsen har inkast i Mina. Och Andreas Eriksen han vinner sig ofta framom Laval. Och så Michelin här som ber ösa rätt på 65 målaga Philip Lund vid botten. Vänster mejen till Lukas. Lukas läkarna så till Christian. Christian utanför Brostein så väl in i Brostein och här får så Viking kan rota bollen ut. Ja, eller ut ur Brostein och ut av vattnet. Agni Estroy ska ta inkastet. Ja, här är fullt av falska. Här är gott. Skulle här till ju fullsatt. Och det var läst näck faktiskt som sitter i bilen och man upp där igen och parkeringsplats du har handliga utsikt här på isen, ja. Så här är roligt. Till isen väl falska kom ju havn. I alltid att bussen var fullsatt jobb 6:30 var någon och tar gjorde sitt obligatoriska pitstop här uppe vid Norskola tunneln. Ta vet man, nu är kappen nu. Ja. Lukas och Rovalder Agne. Där får bollen väl gänga. Ja, men det är akkurat som första trus eller första lödna var ju trust och i Lenek på 6 så motor nu att det skulle lyckas finna mer att hemma allt stövne och ha klar det varva där bollen alene och det är där var ordentligt gå till det vi snackar om det vi possession och försäljligt där. Schalt att just det hända så Lenek men det att spela bollen runt och hinna och pressa och röna få bollen där möjda ju isen ja så att det går förebygging att ha bollen mot till där man är åt 1-0. Ja, det var ett avvis trust som sagt så det var lagt under första i dysten men nu verkar det som att ta renna 18 av 6 det var en löt i åter. Ja. 6 var bollen lunch. Nekva sändningar nu och det har inte varit sälja ska man säga. Nej, det är inte så kreativa men alltså då är det 8 och en trubbel ute dyst det alltså så var det bollen lunch du kan och så tar det hinner bli för övrigt så sänder du en Elring ska man säga mer i Egyptna och kanske ska bara möjliga så där så där hinner lyckas missa det och det klarar sig. Blir vi den så var bollen så vill det satsa ofta nu och så för det li som är gott att vara där bollen möjliga. Ja, och Philip Lund han första av bollen här, Narskas Brostein och för inom han första. Bollen ändrar till Eli Falkvart. Under Billjan kommer här och i alla öppna jobb 6 det vänk och sen den högra med. Christian Morrison tar bollen väl ner för in Brostein. Åter backlinna. Hoppas spark. Ja, så vi ska lägga komma slätt ju i alltså tappna gå upp på 16 i röv. Det klarar sig att vinna bollen från dem i rövran. Och till inte teater Atla Wojcik ligger i värre stund nu. Där kommer ju till sätt något så det var tullat så att det skulle inte trust långt fram i Vötlund men på 16 är som i stunden att vinna bollen att det var klara att lyckas som spats ur trust nu. Hotna spark till på 36. Väl en 4 och där var det nytt hotna spark. Christian ut i vänster höger så jag ska vi vänstra benet och inskrua här och vinter ligger kan lödna sin diagonalt efter här så att han färdas sort insving mot Wojcik Kamal. Ja, ett rätt och det lyckas väl. Ja, och hela väl. Inkast Christian fram till var det Höckne eller går det väl en 4 åter. Wojcik kan få bollen ut. Laval. Philip. Och så är det Vikingarna som har inkast. Ja, så spår om Vikingarna kan klara att ska man köra ändå finna att det här där börjar i hela sätten hålla sig. Ja, få ett flott spel långt fram och vi har män för att ska man lägga ett gott rätt tror så att kunna vinna bollen och hålla vunnit chop 60. Det var länge vi ska börja för skulle att och jäkna 6 meter och Arna börja och hålla upp. Vi har spalt ett till om ett kvarter färdig här i sätten hålla sig en halver tog med efter av oss ner dystnon och här är 1-0 framvis till B36 och Malmö fick där ta vi hentan här då var det 15 minuter ut i förra halvlek och till samma som är nu i sätten halvlek. Lukas Islovic
Vi har gjort eneste mål i Disney här till. Ja, hinder som vill säga att tar lika downer att det kommer köra mål. Det har nog kanske mål kommer igen så inte det så. Kan vi se att det är framvis 0-0 Klaksvik då. Det kanske Ja. också vägna ta mest ovant det. Ja, det är ovant. Ja, och jo och jag säger med Rona. Ja, Jan lägger att. Ja, det är en sån som alla klockor har sagt bomber sig rätt eller? Ja. Det var säkert en av dem. Nej. Nej. Jo, Rona, jo. Men alltså Klaksvik då har ju skotsen att för Lutsindra, men själv finns det Klaksvik favorit där. Det är inte det. Det ligger kvar för sig själv. Det är inte stil. Men det är syndromsand visst alltid gånger som presspratkar, ja. Ja. Kvant skulle man så skälta med där nattarna. Ja. Och så är det på 60 meter. Filip. Men han är oräkvaver så mycket att han tar runt en missöppna just. Och så vinner där bollen mina. Högni Estra i förhand. Priggarna var igen. Filip Lund. Högni. Och Patrik. Vi held och ta komma fram mot Brosteinon. Och så var det Dörstagar. Så är det Wikingarna. Hans Paolo Samuelsen. En goda sändning till Filip Georgievic. Han renner alla där. Men målmannen kommer ut. Och han är att bjärka stövnen. Ja, bättre man kolla tar det här och här är att du har ett litet låt i undan och bollen han vidare stäcka han behåller färna han renner i fotlar för George här men fär klarar inte den upp och kan nog absolut bra spel här på 6:30 fram till Patrik. Snära så då. Bojar efter Falche. Filip Lund. Lukas Sislovic. Roald Jakobsen. Jesterdam. Och så spelar där lite lättare bollen gänga åter och fram. Eli Falkvart Nilsen. Lukas. Ja, tar det Reina få han. Vilken kan är inte fram. Så där blir det bättre. Rumsottar chatta man att spela och måste vi hålla. Men jag hade heter en av som är disciplin som 16 normalt är gå till det kunna ändå känns det annars men alltså normalt och ta det ser ju Örnald att han har det första trustet att få Lucas och fänga sig själva rätt så då rymmer väl att fört boll så inom mitten som sagt att det sker ganska öjlen ägg men tar var väl bollen det löt nog ganska boy efter det just möjligt inte så ivrig att satsa på en väg men spelar vi tål ja. Lukas Christian, alltså vi såg ju att modlagarna kommer inte sälja ner att det. Nej, slett inte. Och ofta ska en lägga trust ja, och så ska det ha en som backar upp om han kommer på men det är bästa för en som är tatt på att han som har voltna. Så skipan vi sitter nu i snär tvärma så lite trust fram och så är det länk loff för time natt till mig väl så ligger all linje ja. Det också hvis det vilket finns ju flott backchetna och mevadlarchetna långt fram av vatten så att det blev tatt i mitten så var det mer sannolikt att det kunde vinna bollen från på 60 där. Ja, det är inte helt nöktande för Wiking. Nej, det investerar någon ek Nej, där är det synd för hammer och så fälls det så hålla fast att det kommer ut till så att någon lag öliga väl helt där. Och här var en fina runt Torrenas fablakta gå av Bjärking. Men så är det här som att det är ganska jag tar lite länge från botten. Ja, jag är nu fyra fram och så är en 20-25 meter till där attar männer här. Ska du lägga trusta så är det att tänk man ger i fälla. Det är öliga tropult hvis det näker 34 mans ligger den och pressa och ösa sig upp och bla mower och resten av linan ligger 20-25 meter längre efter vattnet. Och så är det öliga stort plats vi tar vis 60 så klarar att spela sig ur trusten och så tar mitten ökes med det här. Det kan utnyttjas till en kontra som kan känns så det tjoma. Så att ni håller om över håll igen. Framvis 1-0 till B36. Hans Paul Samuelsen inkast från Wikinge. Hans Jörgen böjer sig till men Hans Paul kastar fram efter. Här är på 60 den första Rovalder och Eli och Lukas Färche. Vätranon och så är nytt inkast. Janus Jakobsen. Andreas Eriksen. Lukas. Så det Hans Jörgen. Fram till Hans Paula. Go sending. Och här kommer så Janus Jakobsen. Så räkar han i hälen och han är modlagare.
Men så är det Adesina Laval. Han spelar samma sen. Han rör sig med en längdskottet. Och så stackar bollen laser. Den chanser här var Hannes Jakobsen. Han glöjer i löten tar han ska varspanda bollen och ta tomma mål. Här var chansen. Ja, väldigt chanser. Gott skott av Paul här och självande tar klar inte att köra bollen väck ur vandastöv och han ska skåra. Så fylligt allt annat det tog att hela. Det är bara räcka bollen innan så en bra innan och så i mål Tor som inte ångamla landet ja han har vi uppåt men mål är väldigt störst att trilla bollen in i men bästa målet i Washington ja så ja vi flera kilometer nice han så stor här är han ohappen här han glöjer alltid och ja eller kvart han gör ja han fänger ju stövna väl och ränner så in och han säkrar bollen för så att det skulle bara vara en som tilltagning avgränsningsspårning där att han fick bollen i kassan där men hade var och skräck så stor så ränner på 6:30 svär åter men det blir nog inte hästen all upp någon att det blir vanta mycket men det får ett fryspark in i mikrange någon och i Washington halvan en jumlott farner för det håller eller sätta ni håller är alltså håller ju nu och en stövan avbrott 1-0 till B36 Otmar Ferre och så var det Filip Lund Roald Jakobsen och Högni Eströj Malskytten i Destnon Lukas Sislevic Christian Morrison väl in till Högna men släpper inte Röljan till bollen Laval till Landspaul nej till Hannos Drala kan skjuta lanche Otmar Ferre Otmar fick inte alltid men han är hårt natter Laval till Hans Paula. Så är det på 60 vänner. Christian Rovalder, Patrick men här kommer Atle Gregersen och lägger bollen åt till Malverian. Ja, Jonas till lycka till att det hänt inte något mål men här kanske nej, men här är ganska låt i friskare läge till akkurat och det tar är så sändningarna för gods eller för en pris mot att räka och likar som siktar rätt till färra bort eller jag ska renna efter honom så det renner ju upp alltså nej annars händer synder det lite hindes nice ja alltså vi kan det mal om river Christian Morrison under touchdown för inkast Eli 4 månader så bara hålla fram nej så växlar han hade det vi dömer ju det att du har lyckas som några sekunder område och lyckas att om det var en 4 månader till så det klockan klart Frysberg Eli men där var här var bollen och kanske kunde komma in och gå stöv men så ser de har kött att det kunde inte så bläser han slut. Roald Rena länkat för sändning från av västra mång men bollen över gjort det. Så är det Hans Paule om att få sänt bollen till Salva som är färdig rättan vid. Ja, det ser ut från Benjamin så han är blivit mycket värre spelare nu och inte mycket alla spelare som han alltid pladdar vara. Nej, men det är väl till att om ska inte så inte vara eller vara så exklusivt han det land vi och review på någon så hej från väl in i det centrala mivet någon och så hej man kanske en spelare som nog naturligt Eisen vill det sökt in och i 6 minuter och ändå för komma fram till
ganska svär så näck ver i så sista lötna och tycker nästan styrken av mig väl jag fråga jag kunde just det ganska blev sån tattar och det fick ganska röp männar i större mål långt fram vissar och för jag kunde lägga det trus som ska lap sex men det riktigt inte så väl så which är att lägga trus det fram alla vart nu röp du har sex och har varit för donarna att spela och hinner och ganska vara lite central press spela inte för och skivar på tammat att det är för längt i mitten där med det hetnar allihopa. Men kan framvis röcha en krävande mivatlar laglåt. Men jag fick 40 år ja. Jo, men hvis man kan ta lastigt så kan man ta läst gott, ja. Ja. Alltså ja. Ja, jag finns lite alltså han är ganska inte samma som med ferien allt att förtälja men söka till så kilometerna någorlunda där som man ränner per dist så att det är imponerande att han hälsar så väl. Otroligt, ja. Och så Orla, nu ska det inte vara bättre för en brusrum men alltså han är han väl trimmad var ja. Alltså du vet. Ofta vi så kom Björn vi blös inte fluffy ja. Det här är inte så nej. Ja, för min dalir alltså ja, ja, jag hade han fyller fjärde sättning och jag är då till Charlessamt där. Spelar halta så väl. Lukas men Filip Georgievic hade Mauden som för bollen här och det han visar ut ur Broslenon. Ja, 60 minuter. Farner. Sätta hålla framvis. Udelige på 36 och 8-1-0. Hotman spark till Wojcik. Och nu kommer Berg Atle och Froe in i Brostheim. Janus Jakobsen ska skjuta Hotman spark vid vänstra foten. Littran välen för det. Och här är Ottmar för förstrånen och han snäger vi hade någon ut i hinnebornen till inkast. När vattnar man alltid där. Jag hade något ögon vi skulle Christian eller går det. Fryspark alltid där blev till. Wojcik. Själva vattnar man för att attacka det här frysparken som är jag luknar vi att hotna spark men han vinner några meter. Välen fyra. Och tar skall då in ett. Så är Jan Lager 1-1. Och i Göteborg. För var det som det kan ja, tar vi ju Gunnar Vattnamar. Fryspark är baglinne och Broren själva står bara han lägger så perfekt in och jag hade Gunnar Vattnamar som heter han och Svik eller säkert mål. Ja. Så är spårningen kvärt nu. Men vi kan se att Wojcik har en stora målmöjlighet och Jan Hans Jakobsen så det är också räkna i läge att här kommer treater. Ja, men inte tror jag att det var det så välkörande som där ofta när jag är men nej men alltså möjligheten var så mycket större att man kan passa att nästan en kvar kortan in alltså det vill hur man hotar göra men här är ett annat vi kanske standardvagn och räka kanske standardvagn i glöjer eller vad det är men alltså det är risa stor möjlighet och till att Hans Paul över skottet och tar för Bjarkar bollen som ut att det händer som brännande band och i bollen här och ja kicksar jag vet inte så en glöjer ganska eller vad det är men till största chansen det inte har han tror jag ja. Men det verkar som om att sexer hade lyckats som ri i storm nu. Det första löterna och i sätten hålla ju Wojcik kan börja otroligt väl men så att som alltså men det är också mer alltså för Wojcik att mer nu. Ja, nu är där väl och alla bälter fram. Och så knallar där till så innan målet på den matchen med Elias Lörvik. Jag sitter Jan Fryspark kan ta den. Ja. Nej, han dömer Fryspark så jag med det kanske inte att det är en 4 månader att han fär bollen här ut ja. Ja. Ja, men det är också avvärsta vita nu om ja men det är ju visst jag låter ju jag vill för efter. Ja, jag vill helt all momentum är ganska här vi är inte truster och hinner ganska inte chockera men
Det där hade ett kan ju men mer i 6 eller man också att det har vi kontroll. Ja. Att det var första kanske 8-10 minuter här Vikingar härja ja ordentligt här då och så kom upp 6 mer vi och komma till och hamplast över inte den stora målmöjligheten akkurat men gå stöv. Och nu som att ända ner frusperson och alltså ett annat där skott på mål till undanvinter ringa mål man halta vattner vatter och så är det här som stannar linjen ner nu tar ska efter tur. Hans Paule. Han vinner ju på Vergaren. Halva timme färden. Ett kvarter efter det någon ett. Vikingar har svära atter vi målet som kom efter dig bolt stöven väl in 4 och det var Gunnar som nickade bolten från Bachanon Vinete. Nu får där en debolt attrat. Nu tar man spark. Ja, det tycks som att det här momentum bara nu. Det är akkurat det som är det. Och nu först så säljer vi ut, annars vill det vara normalt hvis vi skulle ha inskruva att Hannes får ut och tag då, men säljer vi så istället tag det bollen när vi fryspark gör backlinjen, succé och så ja, nu blir det så stort. Nu tog det där stått. Sälve. Han hoas nära så ran för om han att och så får han hotna. Nej. Ja. Maspark ser där. Ja, det var ganska spittla av en möjliga. Alltså, de prövar sig kombinationer också, men jag husar att akkurat då en boll är kommen in och man är skor på henne så är det väl väldigt läckare när center ska man säga. Mer nervösare än ganska alla spelarna. Tar tycker ganska på att det kan vara farligt och center nervösare och vi ska lägga kan säga så okej, vi skorar på sista day boll. Vi satsar på att få natt. Tror så utskiftar så. Ja, besexter du skiftar till Benjamin Heinsen som ska in och utför Jester på Sondam. Ja, och Benjamin Fairwell in av vänstra bak. Eisen högra bak där, men kanske hever han mer att komma vi framåt att spela något att säga man satsar ganska på att få en vänstra bak som är ganska lite mer offensiv. Men trubbelsen är så chop 60 att det här var ganska inte en som kan komma att mode backlinjen eller för hålldistansen svinga in vid vänstra bein. Så alltid brukar att äga tyna ganska lycka få vänta till högra bein. Atle Gregersen. Och här är det Eli Falkvart Nilsson som tar botten ner. Andreas Eriksen. Och Filip Lund. Från Benjaminsen. Hannes Jakobsen. Och domaren säger inte. Så nu är skårat förare och IF över Minkommonen 2-1 till Sorenganer mot IF. Ja, det är det ena som mål som kommer och i sätt någon. Ja. 0-0 framme så i Klaxvik. Kan vi skala. Ja. Ja, annars väger HP 8-2 när man håller Västerreisen håller någon en så ju bestämmer att det här Eisen är här framme så bra. Ja. Och så man här är det så att ja. Så där på 36 men så missar bollen Laval färran prickarna var till Filip Georgievic och kan se domaren. Han ser rätt. Okej. Ja, får bara 1 och 2 om kall men spel helt fram och på 60 var det tidigast att det var ja. Ja, men jag också nej, det så ut som Laval kanske åt jag fryspark här, men själva färsa bollen så med domaren kanske till en 4 mål akkurat i tar löt men det får så bort jag inte. Ja. Ja, en 33 minutter är färdig här i sätten och hållet och Vikingar alltså har finns ju ett mål nu i det någon så läser att det ständer av Jönon 1-1 Gunnar Vattnamar skorar igen på en ta halva timme var färden och målet på 6:30 vid hem så skott i förra halvlek så tar kvarter var färdig och det var Lukas Sislevic. Vikingar Bröna Filip Georgievic väl fyra nej och Valea. Men alltså att man målet är det mer Vikingar. Rätt mer. Tar romarna. Tar romarna nu ja. Så är det ju som Frau Benjamin sen kommer fram med igen. Ja, och en kyrka för natt ja. Och ger väl kanske att ha mer tänkna. Så där Frau tröstar ner men här var han ju frispark. Andreas Eriksen går sending fram det till Lukas väntar för Romina. Hävrar man vid service med igen. Och till Benjamin Heinsen för bollen för in och Brostein vid någon.
Och så väl in fyra och här vill Hatnas sparka. Ja. Ja, Hatnas sparka. Och här är det att Benjamin vi och skapar Lucas man ivta stöv här och vi fotlar för och så att det gott värre spel här att man kommer ner eller Dora rockna av vinkeln ut kvar Elvin Fettler och så får det kort till Hatnas sparka. Ja. Rovalder. Lycka väl, ja. Och här är så. Jag vet inte för Hans Jakobsen som fick hött i andra röjen. Men jag så fast kom in i helt för bo i första mannen här, va? Det svårt att vara smäckfall där, men han fick akkurat pannan där. Det 6-3 Bruyner nu har där inkast häs med in, höger med in. Högne Esterøy ska kasta. Stort till Christian. Och så är det Wichinger som är i turn. Ja, men Jaunlager är kanske ett nog så realistiskt på en som hänt han. Ja, men vi tror ju sagt att det är Jaunlager till. Nej, ska bara ett mål till att bröta till stona. Ja, ofta det att det är ofta den där vidringen som och det är en topptester första distro någon kanske ungen tor ordentligt att ska man säga. Färre ut i fotbollsskruven men man är kanske vi backar ett annat ställe Louis som är värden och kanske fem man ett stiber som sån det och det kanske ansvar vilket upp 60 det heter ju alltså 60 reser rocknar vi över mitten där. Laval ja, och så Djordjevic. Och ja, nu kan det vika jag tippar jag att alltså mest logiska kanske men så det kan vara annan väg så finns det. Ja, här är det en 20 minuter efter. Jag vet inte det. Men det är mer att det är linjer kanske inte så öliga och alldeles hoa, ja. Alltså det huxa i kursen ser minimum det ena och kommer möjligen okej så tar jag va. Du säger inte det så kvart linjer för 100% in och rädda vinna det. Det går inte så som det du säger då. Jag håller klarna jag sänder nu. Till är det inte grått vi är över här, men det tycker som om att lustigt ju. Och platorare. Så är det 6-3 vi får vi har fått en ätsökning där här vänster med men Wiching kan tänka att hamar alldeles stående efter och här var nu bollen ägnar i halvväg och till målmän så ständer vi in. Filip Djordjevic Malskytten Gunnar Vatnamar. Så att han helt unge nutje högre bakgrunn Elias Lärvik. Han för fotlar för hem efter. Ja, fylla gott. Ja. Han har bra spalt väl. Ja, jag tror det är helt okej. Det var gott. Hans Jakobsen. Andreas och Eli. Och Frau Benjamin sen krösar bollen till sen Salve Vatnamar. Filip Djordjevic snyter. Här kommer så Salve men tappar frispark till Wiching. Ja. Och tar kviga så här. Elias Lärvik väl in 4. Och att här när vi och så är det hans Paul Ferran Fältras när bollen. Tycker vi allt. Här är att vi hade fått inlägg här och Gunnar Verer kvart akkurat förstått det ordentligt kunna söka in efter sån här bollen här men det får inte inlägg här ur högrat. Ja, en 20 minuter är efter av vanliga like då i halvtid här i Sarpojere. 1-1 mellan Wiching och B36. Och jag vill få mål i hinodisten nu i sätten. Ja, alltså jag hade bara varit ena var kom ju i sätten. Eller två så vid jag fick vi det här men vi har stora tvåare här. Ja, fullfränkare finns ju. Så det är spännande ju. Ja, min kommunen. Oha. Ja, jag vet inte om Hans Jörgen är nog kvickare. Nej, här hade vi aldrig tas med aldrig ska vara skilt. Ja, absolut. Ja, det ska han shota med den handa botten upp här. Det lockar helt inte. Så på 60 var han här vann. Men i haltar spalt här är igen här. Så nu är det Wiching kamrater. Salve Vatnamar. Och han blir fälter och domaren säger att han ska lämna frispark.
Och där skifta mera folk. Patrick Johansen för ut och in kommer Jackman Shell Nolsö. Salve Vatnamar. Fram i hotne till Hans Jakobsen. Han lägger väl in för det. Ottmar för ja, och så är det Högni Estrøy. Han är där sparkar bollen ut och Brostein. Lukas tar ner här ut i Söjne. Go sending till Philip Lund. Han tror alla kan skjuta lunge. Så är det Washington ner. Hans Jakobsen fick han. In fyra till Frau Benjaminsen. Oj. Ja. Gult kort till Frau Benjaminsen. Ja. Det var en harra tackling här. Ja, det var extra. Men då så ja, nu Sheffield ska lätt inte få så eller så plus i kvarterboxen men alltså ifrån ekonomi väl vi där så här många fler bollar och klara att varva bollen och sätta igång då. Här är det så center sign och vi för att gå kors där. Men att det är så att säga vi alltså lov och han för nävarna brötas där nu. Arno för på pension då. Att det är väldigt störst hjärta och som en ting färdas där och som kanske var bättre åtgärd men det är bara ett annat ställe. Och det som man lägger en ärta så det är så att det är då. Men alltså väl det blir ju chatta det bara en jag ska inte nyr ta något där. Typ bättre Eli han har fått natt där så han fick en ordentlig sändare här. Så rör det på 6:30. Men man är nu ran. 4 minuter. Är det efter allt jag han lärde dig. Och bollen ner på 6:30 halvminut. Andreas han har stått Salve kommer i mitten men så är Andreas knapper där och för Anna Mina. Vilka kan vilja den nu? Rena. Ganska på 60 när han gärna går miste kom in och missar bollen och latt. Hans Jakobsen. Det är det inte. Ja, tanken är eller över här så finns det. Spelar bara tromsublent och han vet att han spelar i färre men han är oj så hör. Ja, Tauler teker Masparcha. Och Rowan som du säger, han kör mån, han för in i här som bollen ner och vinner han. Det är ganska många Vikinger nu helt landet. Ja, det är mer att som det kanske nästan graferas. Så det blir ju öle fall sett någon like och så lyckas som fjärde dator och 6 kommer vi så det pura kontroll av det men så jag tar finka dem alla här. Ja, sälja och han och så man inte glömma. Han har alltså en att han helt stor Malmö ja. Att det var mitt där största man fär och ska vi säga. Ja. Så är det Laval. Ja, och Malmö kommer ut här ja. Det är mer Vikinger kanske som röner att färra efter Sigursmalen ner. Ja, alltså så jag att normalt så tar alltid att vi kunde se att säkert vi har haft av Rodnarspark och Akkurst som är vi vet att kunna bli handla men det är Vikinger som ständer efter det och överhåller som det bättre liget det är alltid vi kunde se. Och Vikinger har alltså inkast som Elias Lervik täcker. Filip Georgievich Frau Benjaminsen och så sätter Maveren spelar igång dator men bollen för ut av Atlant så det Christian Morrison och Eli och Rovaldur Benjamin Rovaldur nu för 60 efter bollen agänga. Det är Grulla Lloyd efter oss när det står en 2 minuter ganska. 1-1 i stavan. Altmar Ferre. Och han hade Benjamin Heinsen som fyllde strax här. Här är det Filip Georgievich som tror jag väl vunnit Filip ja. Vinner rätt där. Salve. Och Laval. Och Hans Jörgen som är färdigt i världen nu. Och här ständer Andreas Eriksen och här ständer Eli. Jekvan Schell, Christian Morrison.
Högne innetter till Roald, och är det till Lukas. Halde på 60 då till just knocked nu. Stovnant har åtakas inte i alla fall, men spela väl. Christian hever han så högre med in. För av 12, det ska vara stånd det kan nu. Kan det vara? Vi kan Norman Hals. Hottan spark. Ja. Alltså inled som öler ringa via ger och han fär akkurat bara kostar ut Hottan spark och det är ganska möjligt att 6 nu och ganska första av Götlund, men det är akkurat det vi såg att vi spelar något akkurat mer så för jag kontrollerar och så är chansen är så färda fram igen i mittelrum och så skapar den stöver Christian Karpolten i 4 och så får det Hottan spark på skjort här. Ja. Och så är det väl inte stått. Rovalder stäcker av hinvägen så in 4. Och så var det bara så skall om Malmö om 4. Ja. Nu kommer tog in Fernald ja. Vad säger där nu? Fett där lägger jag trätt. Det får jag till att tog in Fernald tar man en tvärm något. Och det är svårt näga. Nej, det är väl en tvärm utskiftningar. Ja. Men låt säga vi är lite ifrån för och fick så goda kors där då var. Men det var inte så långt va. Men kan ujmynda med att Lin är Atlantis nögt eller så nögt man kan vara vid det ena steget att det var väldigt löter att vi inte vill ju visa och stora chanser här och till dem så upp 6 vill jag väl visa att det hade ju eller kontrollera stövnet så ser man om det är det något distribut. Ja, det är alltid ja. Jag ska upp 6 är inte bättre i förra och vi tänker bättre i öron sammanlagt. Så det var perioder var ju grejt om man så var det sen löter på 16 hade bollen med en person eller stora löt i här men så att han åter så uttog vi rätt så att det är alltid att om jag också net inte så vill lite kan det alltid ju allt ja. Så alltid att Lin som så säger att det är okej. Jag går på då. Ja. Tack för oss ganska. Ja. Nu då Eli och Fråtag Eli och Anne ordentligt här och nu färran lyckas och vi stämplar rätt röt. Så men just det. Det är säkert the beautiful game så things där men det låter jag såna och det är glädje. Men jag måste ändå så jag vet inte här allt till samma till ett Ronavik och det är väl upp så det kan och så är det inte kan om affärer i Atlant. Ja. Och vad säger så domaren? Att öle gott mamma spelar Tori här och han har fisk nyer. Det ofta när färra mamma nyer på läget efter men han ständer och står akkurat som princip som vi handbollsmamman och nu löser sig frispark gör är skift här. Ja, att Ronavik framvägs och Tema ser sig vara rättliga ovant. Ja, det är ovant och har är framme så att 2-0 kontra det kanske när man räknar vi att det kanske isen onkel räknar toy och att Sorngarner ligger till att vinna framvis mot UF. Men så kommer att det så att klaxsug att K inte mängna kanske vinna ska alla som det ser ut i Lödnygos så ja. Så att det här är några ska man säga överraskande urslit av Så brukslei Alex Trolley för senaste fer här i Sarpsborg idag och spelare tackar i handen för öron och tackar för dysten och i alltid att ta tider som om att här är det tolliga väl nökter vid här. 1-1 för 6-3 fick förra målet då kvarter var färdig i förra halvlek och det var Lukas Slevic som skorade igen. Och så tar vi Udeby halver timme var färdig nu. Sättna halvlek Sverige Vikinger Loxens åter och det var Gunnar Vattnamar som skallade i bollen i nätet efter frispark från Sölva Vattnamar. Och över 90 minuter så halvtid vi kon stäfesta att Måner var inte stor hesen linon och tog i halvtid att ett så det är helt gåvarlig efter vanligen rättviseprincipen. Ja, jag är pura samtidigt att men som den kanske nämnde bara tar en det står ända till det att Line kanske hängas ju i onkel ting som där kanske kunde efter edge distance på men utifrån neutral economy så alltid att det var akkurat det som doktorn säger det skulle bli va och ett annat ställe alltid isen och imot till första distro Arnon helt okej alltså kvalitet det är självande plats till förbättringar där vill det ju alltid vara men så ju spelarna är väl 4 och till tojer är spel i isen. Och 8 var 2 alene som färra gör sig allt. Ja, 8 var alltså det är ganska större i vad man sett vi watching förra mästare fjör och när vi pratar om det här vi flyger ganska bonde till affärer och lågar liknande alltså då det är sort här har motsar men jag vet inte jag tycker att det är så mycket kallt och kunst han gott att det inte alltid kommer så otroligt väl ut men jag tycker varför var det tryck väl. Ja.
ta rockning vi. Men jag ska gå börja jobb 6:30 utevattla och så var lunch utla för att vinna, men Wichiger har så ett skott i börsen och det var nog till att få en jaunlik och ett steg fast till Hesbeiline 2 av dem Fravelinen ett Rötland döma och halt vi kunde se att detta var rättvistörsligt och parstander till just 12 nökter om att sattast vi en jaunlik och just nu första synna medeldessen och i det. Vi får tacka för Jokon och det var Rune Dam som filmade och Sone och Johannes Soto heter innanför och drog kaffe och åt kake och så vi en finnandist. Ja. Därför jag.